Jag heter Petri Vähviläinen och är 35 år gammal och håller på med musik. Ja, kanske inte varje dag, men många dagar i veckan. Jag ska gå in till juryn och ta dem med storm. Japs. Är det stämd nu då? Nej, det var fan inte stämd nu. Ja, första intrycket kunde nog allt varit lite bättre. Låga E-strängen inte stämd. Ja, det var bara den. Just det. Så, nu. Days are gone now. But I still remember the when we used to be you and me. And days are long now. I'm trying to get along now. And baby, can't you see? I'm the one to be. Here I am, walking in the shadows of the dark. Men ja, men nu får du berätta, alltså, vem är du egentligen? Petri. Är du någon gammal sån här övervintrad hårdrockare från... Ja, jag är väl det. Ja. Jo. Ja. Du är ju stenskön. Ja, tack. Jag gillar det. Och så har du en riktig jävla grekkompressor. Man tror att du sjunger hur starkt som helst. Men... Ja, jo, jo. Du sjunger fruktansvärt bra. Grabbar, vad gör vi med han? Jag tycker att du rakt av ska gå vidare, för det är ett sant nöje. Rock'n'roll, man! Knapp en tjaaa! Ring ut och skjuta! Du är bara ute och skrik där. Lycka till!